Ett skånskt trefaldigt leve för pappa. Han leve. Hipp hipp. Hurra! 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 Ja, jag skulle vilja säga några ord. Pappa, du har precis hållit tal. Sammantaget så tyder det mesta på att du har Alzheimers sjukdom. Vi måste berätta för Matti och barnen, pappa. Jo. Jag har kört bil sedan jag var 15 år. Jag är mer trafiksäker än 90% av alla andra ut på vägen. Det här funkar ju inte, pappa. Varför ska inte du vara på jobbet? Jag ska det, men jag har ju liksom inte tid! Det är inte rättvist. Han är bara 70, mamma. Hur mycket nu? Kuken! Och vad är du med honom? Han har Alzheimer. Perfekt. När gick ungarna la sig då? Vilka ungar? De ska kolla sig i tid. Nej.